lille gus. Det här helgen börjar ju inte som vi hade planerat. Nej. Ska du egentligen ta och gå igenom för oss? Ja, det var ju på fredagen det var. Planerade en sommar. Vaknade jag och kollade telefon och säger att du kan hämta husbilen om... Eller klockan 12 istället för klockan 1. Och då tänkte jag, hej, vi har bokat vecka 29 vi. Nej, det hade vi inte alls det. Då hade vi bokat fredag vecka 28 eller fredag vecka 29. Blir det ju stöldigt då. Då var det bara att ringa panik till Nicke och säga att det är den här fredagen och inte nästa fredag. Ja, ja, men det är lugnt gus. Vi åker på söndag. För vi måste ju fira Berna på lördag va? El Capitano. Och sen var det ju hemvänderdagen i försaga. Så då var vi tvungna dit och se Pelle och va? Vi säger bara det största bekymret allt var ju att vi har ju inte köpt en skoter för vi skulle åka fredagen efter. Då skulle vi beställa under helgen så vi har nog fått dem. Men eftersom vi var tvungna att åka på söndag då så fick vi ju jag och Nicke åka till Stockholm när klockan var 4 på fredagen för det var innan gången vi hade 10. Och så hann vi fram 20 minuter innan stängning, kast in cyklarna i bilen och sen bara bege sig tillbaka va. 14 minuter till godo. Ja, verkligen det. Campinglivet. Måste jag nog åka på va? Ja, ja. Ta oss fram med. Vi ser om vi får in till Saaben här och fick ju plats som fan där. Ja, det går fint där. Back to Värmland. Stäcker vi. Helt seriöst. Stanna och ät mat sa du. Vad fan. Det är kul sa du. Åh oh, herregud. Det var ju sån här parkeringsgrej. Där ju. Där åt vi. Här står vi. Ja, en dyr pizza. Vänder du för att du ska ha en glass nu? Jag måste alltid ha en socker efter måltidning. Kommer aldrig hem. Jag seglar i 4 timmar här nu. En liten avstänkare. Ja, det är perfekt. Åh! Rainbow där och sunshine bak. En liten avstänkare gör ytterna där. Vänder för en glass då. Nej. Nej du, inte fel. Ah! Gud. Ja. Det fanns 2 infarter jag värde fel till. Här ska du in. Ja, det kunde ju ändå ha flagg lite för det här då. Nej, det är ju fan, det står ju en skylt här. Infart, vad är här? Ja, det var en mager skylt. Så det har varit några hektiska dygn nu innan vi fick komma iväg på semestern nu va. Och nu är vi här. Ja. I sola. I sola. Där vi vill vara. God morgon. Vilken dag. Jag funderar du? Ja, men det är ju på plats med allt. Tror du? Det är tomt ut. Ja. Men Bas, om du tar den och cyklar upp till Borlänge då? Ja. Det vore perfekt där. Det vore jävligt gött då. Ja. Helt vindstilla har vi blivit. Hur gör du? För dig? Ja. Ja, vad är det? Vad är det? Nej. Tjena. Finns det hjärtrum, finns det skärtrum? Ja. Typ 3 dygn nu. Skit i det där nu. Skit i det där nu. Hallå där. Vad fan skulle du få ut den till då? Ja, jag nog så. Mot Borlänge. Ja. Gör. När är vi fram till Borlänge alltså? Nej. Som alla. Jag kör nu i år eller? Nej. Nej. Kör du inte. Nix. Fan då. Senast 12 skulle vi vara framme vid lördag. Vad har vi nu då? 8:43. Nej, podden. Ja, gör. Du ska få din podd. Nu är det gus. Nu är det Nicke. Här är det. Du ser jävligt vad stor han. Det är du. Är det där våran? Oj. Vilken kärra. Första stöppe. Första stöppe. Hungrig som fan är vi här nu. Ska vi se vad jag har för gött att bjuda på här då. Ställer. Oj. Det blir gött gusse. Ja, här snackar vi husman då. Snackar vi sallad. Mm. Ska på hundman. Ska vi åka någon gång eller? Ja, nu ser du. Oj, hörde ni er bakare? Det är en husbil. Det är en husbil, Nicky. Ska vi se då? Vi är fjärde raka. Ja, då är inte jag då. Nej!
första bommen. 4 av 5 då? Ja. Ja, okej då. Det har bara gått en kvart då. Ja, jag måste ta ner den då. Ja, just det. Nu har du inte sömnen då, det är väl ingen som litar på dig här. Din jävla körvsmugglare. Körvsmugglare? Var det? Ja. Det är en bass för att säga sånt där. Ja, men det är inte min. Vem säger det? Kyrbögen. Jag har ju en burk. Fatt vittna han är. Nej, ja. Men gud förbannat Robert, det är helt hopplöst att be dig om då. Jag tar det ju som han. Apelsinjuice. Det gör jag väl. Jag gjorde väl fan. Då tar du och lugnar ner dig Niklas. Ja då. Kuriosa. Där har med Brage i Borlänge att göra. Fotbollsklubben i Superettan. Kan vara division 1 och 2 eventuellt. Eriksberg. Thank you. Varför? Var fan tog kupolen vägen då? Bakom Billis. Hatten. Hatten. Lämnar vi Borlänge, åker Polen va? Åker mot östkusten. Mot varmare grader. Jag har aldrig sett det. Satan, vilka kameror det är på den här då? Fan, den här. Där finns det plats. Det står ju våra bröder, det är ju redan här det. Ska jag gå in här då? Ja. Då där kompisar. Kan du bara ta en plats då? Ja. Är det svärt? Ska vi ha bakgrunden här? Nej, mycket. Vilken vi... Fabel... På småbenen eller? Ja, först tror du. Fint som fan. Ja, vi bor görfint här nu. Om vi är gästhamnen då. Eftersom vi bor i husbil va, vi vill ju inte skita in och behöva tömma. Nej, tömma lallingar där i. Nu får du ju egentligen betala en hundring extra va, så har du ju dasseria här. Ja, vad koden då? Sen är det någon som ska till Gävle, stå på ställplatsen här, 0377. Och ni sparar en hundring. Här har vi bastu och grejer, vet du. Dusch. Hela skiten då. Vi. Fy fan. Dusch och annat gött. Går det med cyklar då, Annika? Är det ett projekt eller? Ja, oh, disconnection. Tjena. Tjena. Tjena, välkommen. Tackar. Tjena, tjena grannen. Tack för det. Ja, det var. Tjena, boven. Är det djurvänner? Är det boven, sa jag. Ja, tjena. Men gud, så har vi inte fått igång din än. Just det. Ja, just det. Nej, jag ska kolla på vinnare. 200 kan jag åka. Ja, gött. Då går det här byggen. Det är bra, det är värvligt. Vad är det här under bast? Ja, har du. Kikar. Ja, ja. Du vet din plats, din hund. Okej okay, då. Var det bra? Ja. Bra packat. Tack. Hittar det. Hittar det. Vad tycker vi om vädret då? Inte världsklass. Det var jättebra nu. Och det är mycket syre i luften alla där. Vadå du gör? Får blåsa lite mindre om David. Har du det? Ja. Fy fan, vi får jämt sitta i soffan ju bast. Ja. Vi får ta det bra stort. Nicke då? Här, ska du sitta där du? Jag blir här. Är du säker? Ja. Är du säker? Ja. Om du välter du ner grejer av bordet i så fall. Men jag är inte så jag skrattar. Då blir det, då får du ett magsår av mig. Nej, ät i trädgården vet du. För du har så blandat jag sig eller? Han fick du kupé liv i. Ja, men då kör vi då. Blir jag fyra hästar just igen då? Vet du vad jag hette när jag gick ner i källaren eller? Nej. Robert. Jävlar, alltså, du tyckte han var roligt i det. Nicke, ja? Vad betyder badtermometern då? Det var det för temp. Ja, men, du har ju husbil med temp. Och så har du en termometer. Ja. Husbil med temp. Ja, vad är det då? Ja, det vet du inte. Ja, men berätt för mig då. Ja, jag vet inte. Jag skulle ge vad står det på husbil den, med temp in i här.
Och vad är tempo då menar du? Utsida. Hur många grader? Ja, jag kan ändå vara det. Ja men perfekt, då ställer jag upp till 30 här då. 30 blir bra. Utomhustemp. Snille, spekulerar du? Ja, jag har 15 i husbilen. Och ut då? Ut så är jag på bos. Ta med en servett då. Ta med en servett då. En servett. Grångvill vi ha. Det är visst dom. Kan du ha vitt vis än? Vad ska den heta? Du måste ju döpa den. Ja. Bultans dunk kanske. Dunken? Dunken. Ja. Ja, vi möts på mitten då. Dunken. Ja. Det låter ju 5, 6, 7 sekunder. Vem är det? Hör du ingenting eller? Oh, men det blaskar ju runt. Öronblåser. Ska jag ställa här i duschen sen? Nej, för där ska jag sminka mig. Just det. Har du hört det förut? Och... Ja, det har jag nog. Du la den här. Ja, just det. Jag vann förresten. Vann du? Ja, men Andersson, Niklas. Hej. Ska jag äta kort sen? Ja. Akta dig för bisken. Så vi måste egentligen dubbelkolla det. Jag tror att det är samma till er. Parkerat och redo för check på trädgården. Trädgården? Oj, oj, oj. Du ser still ut, Robert. Ja, du också. Vad blir det nu då? Ser du också? Blir det dubbelvinkel eller? Ja, gör det. Ja, vad har du här då, Bast? Jag har fläskfilé. Har du här då, Cindy? Avsinne då. Mm. Mm. Fläskfilé. Mm. Vad har du där då, Gus? Ja, här har vi en... Med honung och något mer. Ta utsikt över Coop här då. Coop. Det var det. Lite vatten. Här borta är bastun som vi ska be oss till sen. Gott sett. Ja. Åh. Nej, inte rätt eller? Jag var fel i hög. Ja. Flying wee, baby. Woohoo. Flying wee, baby. Steg emellan. Då är det sån fan det här. Oj, oj, oj. Här ska vi ner, va? Det här var lätt. Ja, filmer och kör. Jag filmer och kör. Filmer inte. Ja. Säger du? Skit ner, vi har fått den där på mig, kan jag säga. Ja, ifall jag åker ner och filmer, gud, smaksar du då, eller? Upp här. Ner här. Ja, jag fire slayer, men jag vet inte betongblock. Äsch, skit i det där nu. Den här husbilen är mycket högre än vad vi hade i fjol då. Nej. Nej. Jag bara rasar in på toa här och... Ska du dra? Aj! Ta med fossingen. Oj. Då är mer space där uppe i år i alla fall. Ja, men. Han är fan marginalt där. Har du huvud där? Ja. Vadå då? Det är breer här. Breer? Massa. Vi släpper då. Ja, godnatt. Var fan kom? Godnatt. Natta. Godnatt. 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 Godnatt.